Yeah. Nice. All right. Är det enda vägen? Ja, enda vägen. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Hey. Mambo. Yeah. Oh. Mumble? Mumble. Okay. Cool, man. Mumbles Bumble. Yeah. Whoa. Hey, bro. Waar heksen? Anders. Heksen? Yo. Nej. Okay. Yeah. Fuck you, Ghost. Limer Snake. Hidden, right?
Alright. Oh, come on. Mm-hmm. There we go. Mm-hmm. Cool, man. I can take a picture. Cool. Oh. För att the jar stay. Like Ghost House. Så sånt här. Borgina. Hmm. Fuck, jag är en ultimate. Nej. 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 Yes. Just det. Yes. Det kan färdigt. Ow. Take it. Not yet. Look up and down. Gotta have you heard? Lily. Cool. Okay, so the tube. All right. Yeah. Kväver han någonting dem? Ja, det är det.
Whoa. Right here. Nope, not there. Hish. Alright. Yes. Great. Det kan være noe faul det finnes nede for greien. Enda en? No. Yeah. And yeah. Hvor Christine? Hadde ikke Christine og Peach? Alright. Broom. Alright. I'll take it. No. What? Oh, guess you have a controller. Oops. Nope. There we go. And the operator. Shit! Hold on. Således. Nice. Fishing hook. Yeah. Jeg vet fri, Christine, hva fuck er det? Kjenner du ikke til skortfri? Oh yeah. Take it. I know. Jesus. Fucking larmer. Good line på snakk.
No. Fine, I guess. Nu har jag mig själv då. Jag har alltid problem för det. Fuck you för det. Har jag stickan? Shit. How do I fix this? OBS? Nej. Hold on. Jag blir Elgato som alltid. Jag spelade sätta Game Boy Player, GameCube. Säger Game Boy Player. GameCube. Är det spass att du spelar för? Mm? Är det spass att du spelar för? Gott spel. Casi då? I röjningen jag vita. Ja, nu har man också. Jag så annat. Helt av min mikrofon att få en sak med. Ja, börja. Man har nästan stället vi. I don't know, man. Du mikrofonen räls back for us in Discord. Vad är det sank? Är det 8-bit? Det är man kallar det? Kan man inte att det är 8-bit? Är det också låtar i luften? Vad tycker du? Shit, jag vet. Vi äter pizza annars. The hell, man? Det är telefonen suckar till Discord apparently. Så jag kollar alla attention jag vet inte jag är bäst nu.
Hetta mestur typ processen där brukte du runt ett fyrtjus över fyrtjus. Alltså. Ska jag ta också. Men jag vet inte att det mestur musik. Det var så där. Nej, jag vet inte att det mestur musik, men det är att det är så. Mestur musik. Damn it. Ikke for et problem var. Yeah. Oh well. Shockjen nesen sen. Oh well. Her da. Hey, Freya. Let's go forward. Ik hoorde of 4% to fucking liar my shit now. No. Hva fuck er det for det? No wanted the fucking larmar. Du sier det ikke, Janne. Jeg hørte ikke. It's stupid. It's stupid. Dumbass shit. See all the no take question 40%. Nice, yeah.
fuck out of here by now. Ach, ik kan je erin. Fri larma som nej. Level 5. Oh my god. Yes. Oh my god, alltså fuck, jag använde akkurat vid den där. No future, yeah, I guess it. I get it. I take it. Oh yes, near stay. Jeg heter der. Det er ikke der. Fuck it. So for years. Fuck you. I'm out of here.
Vänta en bättre väg. Come on! Ringaste enemies i spelet. Whatever. You fuckar ju upp. Nope. What? Two you there? Bullshit enemy. Fuck you. Mm-hmm. Get it in here though. Woo. Hey little. Hey little. Great, and here's the dungeon. Yes. Fuck hetta spelet. Kände det. Ska ni vara klar det där?
Nope. Yes. Shit. Got it. Kan ich dann da? Ah, nog weer op. Hallo. What? Spela med atter. Fuck. Mm. Spelar atter. Fuck. Mhm. Så man kanske väl klarat det där. Shitty ass text. God. Tash. Fucking väntar alltid. Den omvända vägen som är det här bara. Fuck you. Nu vänder det. Bitch! God! Så trycker den alltså. Fuck you. De ska bara typ. That works, I guess. Yeah, dodge. Hook shot. Cool. Nope.
Bästa vapnen? Yeah. Yes. $200. Ja, något på han. Ja, brukte det. Fuck you. Se onko tuohon Sanchez. Got that fish. Fuck. Okay. Ser ikke rett ut. Nei. Nice. Fuck you. Yes. Kafir işçi verir. Ah, screw it. And done. There we go. I halvtid kan komma in i bargen nå. Bossen. Come on. Come on. Oh my god. ₹50 som ich prefer. Legend.
Waar are the pancaars mee proberen? Hva får man til bossen? Kjenn da inn. Au. Jeg glemte hva man får. Wait, kanskje jeg vet det. Prisoner. Alltid i den staden. Her. Ja. Ja. En daar weer. Yes. Passa i sneeuwballen. Mm-hmm. I got you, bitch. I got you. Shrine. Is die hooked as in the launch? Great. My fist. The mermaid statue. Shit. Hold on. Jesus.
Jag ska plugga där. Fuck you guys. All right. Got you. I'll take it. I'll take it. Whoa. Jag måste slå. Fuck you, man. Jeez. Slå om allt. Värsta mermaid. Merman. Nope. Shot with magnifying glass. Just that looks shit. Nope. Mm-hmm. What's up, bro? Alright. Shando. Magnetic seashells. Yeah. You can cheer. I'll take it. Choose what? Shockers. Yeah. Cool. Flying rooster. All right. Clear. All right. This shit's die. Spring air to start. Squish you there. Okay. Nope. Nope. Go this way. Go this way. Jag trodde det var tänk.
Ah, screw yeah. Yeah. Hmm. Go this way. And go this way. This way. This way. This way. Fuck you. This way. Isn't it? Yeah. This way. Fuck. Yes. Hey. 300. Damn it. Fuck. Altijd onmatig. Well. För 5 betala. För tullen. Man kan bara 4 rätt. You know what? Fuck it. I like that there's seashells. Fjällkling and shit. Mm-hmm. I know. Right. Yeah. What the fuck? Okay. Check this out. Yeah. I got this. I need this bumper maker. Oops. Okay. Okay. The mountains. Let's see.
Jag börjar nu. Oh my god. Jag slagar musen. Fuck. Let's do this. Yeah. Okay. All right. Hmm? Let's see. Freeze back. Men då får larm från Neckfree, fuck you. Hmm. Ja. Mm. Yes. Så kommer jag över. Håll trusch. Cool. Shit, jag vet inte kvar. Not this way. It's 29, come on, man. Hej förlängt. Really?
Hmm. Yeah. Oops. Boom. Really? Pretty ankle. Droppa even i dig han Jammer. Alright. Nope, not this way. Take it. Ow. Back to the. Yes. Okay. Joy. Joy. I fucked up, didn't I? Fucked up. I fucked up. Nu är jag Quebec. Yeah. Jag kunde inte göra något. Okej, fint. I'll take it. 3 rätt. I got this. Ow. Fuck you. Ow. Alright. What's up, bro? Okay, man. Shit. You. Alright, jag tror inte det var här, men det var här. Cool.
Oh. Fuck you. Ja, det är fan nej. Det är det viktiga. Nice. Fuck you. Nope. Oh my god, hur ofta ska jag träffa det? So nice. Yes. Jesus Christ, you know. Yeah. I take it. Hey, this again. I'm ready. More bombs. I'm ready. Bye. Jag kan inte köra den. Nice. I'll take it. Tror bara så får jag fucking knock till det där. Inte. Come on, man.
Hva kan jeg finne mer halvturspengar? No. No. Mangler 2. Men hva finner 2 i det? Should we have some wrong? Whoop. Exactly what I want. What? Fine. Fuck it. Oh god, det missar såna pengar. Stay here. Ja, det är bara för att komma åter. No one. Thanks. Oh.
Anything here? Nope. Cool. Much. Jag biter till en hål också. Shit. Okay. I'll take it. Yo, yeah. I'll take the bear key. Allt en draumur. Men det en draumur? Sonic Slammer.
What? I will invite. I know, man. Thanks. Ow. Yes. Yeah. I'll defend over here, bro. Yeah. It's because yeah. So, yeah, man.